Guatguan boy, välkomna till West Coast motherfucking hippies. Det är en fucking Q&A som kommer. Jävligt spända. Oj. Johanssons telefon har varit igång här nu på Snapchat, så ni där hemma har kunnat lägga så sjukt jävla mycket goda frågor. Vi hoppas att ni har ställt mycket flummiga och roliga frågor, för idag kommer ni få svar på allting. Precis, det är alltså den här iPhonen det gäller. Det kommer vara jävligt öppet ärligt. Ni kommer få se på frågan direkt här i kameran, och vi kommer att svara på den uppriktigt ärligt, och det kommer vara jävligt roligt. Och ni förhoppningsvis lär känna oss betydligt bättre, så ni kan fixa en mer följare till oss eller någonting. Men det kommer vara jävligt sweet. Yes, jag vet att ni pratar hemma, har skickat sjukt sjuka frågor. För vi har ju mycket hemligheter som inte vi har besvarat på än. Så jag hoppas att ni får reda på lite mer information här, vet ni. Det kommer bli jävligt sweet. Underbart, underbart. Yes, ska vi rulla igång första frågan då? Ja, men det tycker jag verkligen vi gör. Alltså, vi ska vi se här. Men då börjar vi här då med Emanuel Kassman. Hur gamla var ni när ni började kicka? Ajt. Jag tar första frågan. Hur gamla var ni när vi började kicka gås, antar jag att ni menar. Och den frågan... Hur gammal var jag när vi, eller hur gammal var jag, svarade man jag. Hur gammal var jag när jag började kicka? Jag var 19 år när jag började röka cannabis. Och sen dess har det varit ett ganska så trevligt intresse som har fått mig att sova betydligt mycket bättre, äta betydligt sundare och le betydligt mer. Jävligt sweet. Enkelt svar. Hoppa. Tess Eriksson. Nu jävla smäller. Oj. Bra fråga, Tessan. Framtidsplaner har vi många. Och vad ska jag börja? Det är först och främst här och nu. Och det som är steget nu är att till sommaren ska vi vara laddade för en sjuk jävla resa. Bettan kommer vara laddad. Vi kommer göra en sommar i Europa. Vi har inte planerat för mycket. För vi vill vara lite fria som fåglar och fortfarande kunna hoppa på lite det ena och det andra. Och det är ju bara en korttidsplan. Men i långa hela så är ju framtidsplanen absolut kunna vara fri som en fågel. Göra precis vad man vill när man vill. Och det gör vi mer eller mindre nu också. Men nu snackar jag om att ha en båt på havet. Kunna segla alla sju haven. Och göra det med ett gäng pirater. Kan ju inte mer än annat vara min största dröm. Legendariskt sagt alltså. Bomba. All right, vi går över på nästa här då. Fan shit, alltså över 300 snaps. Vi tar kapten. Kapten med 2-1. Lägger någon sin namn. Vi kör här. Wagwan, kan ni inte dra till Etiopien? Åka till Afrika. Söka till Afrikas kontinent. Liksom, göra vloggar därifrån. Resa runt. För det, liksom, det känns som det är mycket delar av Afrika som vi europeer inte får se. Som jag tänker att ni kan framföra och visa liksom, att det finns de här sidorna också. Liksom. Det finns inte bara lidandet. Liksom. Ni kan visa den äventyrliga sidan av Afrika. Och det hade varit jävligt nice att titta på, kan jag tänka mig. Sjukaste frågan alltså. Nice fråga just om Etiopien och Afrika. Vi på West Coast Hippies har varit inne på jävligt mycket att tagga över dit. Och det kommer bli Afrika i framtiden, det kan jag lova. Och Etiopien, eftersom att vi diggar reggae så in i helvete. Och jag menar, Selassie I the most, I the king of the kings, Rasta. Han är ju från Etiopien, så självklart måste man komma dit. Och otrolig mat, kvinnor, ja. Och sen kan man faktiskt ta bettan över straight till Marocko och sen där över. Så det ligger liksom i nordöstra Afrika. Så det kan nog bli något sånt i framtiden. Tung fråga, men absolut, vi vill dit. Vi vill stöta på så många kulturer som möjligt, givetvis. Det har funnits våra tankar just i Afrika, så det var jävligt kul med just den frågan alltså. Absolut. Big up till dig, kapten. Mackish från Falkenberg. Nästa fråga är till dig, West Coast motherfucking hippies. Okej, då tar vi Svan. Oj, sa nu Svanna. Där har vi. Vad var det som gjorde att ni valde er livsstil? Love from Stockholm. Och vad var det som valde att man vill leva just den här typen av livsstil? Den tycker jag är ganska enkelt egentligen. Jag kan säga att Sverige har
för lite soldag om året. När man varit och rest, jag har blivit så inspirerad med åren. Så jag har känt från länge tillbaka, sen jag var yngre, att alltså, Sverige är inte så mycket för mig. Och sen när man börjar den resan, börjar känna på det, börjar första stegen, så blir det mer och mer självklart att mitt liv kommer nog inte vara det normala, inrutade svenssonlivet. Alla normer, 7-4. Jag kan säga att vi på West Coast Hippies har mycket, mycket mer inspiration i livet, så vi kommer leva som pirat för livet. Och det är på grund av, det, alltså resans gång säger, ger en svar med tiden. Verkligen. Så är det. Pirates for life, och det är precis som man kan säga. Alltså ju mer man reser, ju mer erfarenhet får man, ju fetare tänk får man, bigger picture, hela skiten. Big up. Ja man. Next. Det blir nästa fråga. All right, och då blir det. Tar vi Sanna Nilsson, 94. Låter som en söt tjej. Tjena boys. Vi börjar ni lära känna varandra. Tjena boys. Vi börjar ni lära känna varandra. Okej, bomba med vår Dirty Nick. Soldåd i bakgrunden. Big up till den också. Hur lärde vi känna varandra? Och det var ingen söt tjej, utan det var en schysst kille där. Vi träffades faktiskt i en träkoja i Costa Rica, jag och Lindestaf. Vi tog LSD tillsammans, var extremt, blev extremt tajta på kort tid. Det var en helt sjukt upplevelse med apor. Det var en massa såna här fladdermöss, det var helt galet. Vi låg en hängmatta säkert i 3 dagar upp i en träkoja i alltså regnskogen. Det var helt magiskt och lärde känna varandra på det sättet. Sen flyttade du ner till Spanien. Och därefter börjar äventyret, och nu har vi skapat West Coast Hippies, ett varumärke som kommer att finnas så länge vi finns. Nice, riktigt nice. Och jag även en bra fråga där. Verkligen. Fett kriminell, jao. Fett kriminell, jao. Okay. Han var fett kriminell, jao. Hej West Coast Hippies. Vi undrar vilken tjej i senaste säsongen av PH ni helst skulle vilja ligga med. Tack för svar. Ha ett bra liv. Alltså, det här är också en fråga som jag kan säga så här. Jag är jävligt besviken, fruktansvärt besviken på kvinnorna i årets Paris Hotel. Ja, men då hade jag faktiskt knullat Christian tjej bara för att Christian skulle, ja, skulle blivit jävligt upp i spel. Bara för en anledning, bara för jag älskar dig Christian. För du har ingen känsla. Ingen känsla. Filip 2 Nilsson, enkel 2. Hade du kastat kulan om du stod i final med Bella? Jag hade faktiskt gjort det direkt, så hade jag delat den med min bror jämte mig, så sen så hade jag åkt alla 7 haven, så det var jävligt enkelt svar där faktiskt. Jag bor hon, vad jobbar hon med? Får du inkomst liksom och så? Har du fett, ni har fett nice videos på YouTube, ni är fett sköna, live life, ja man vill göra det samma, men vad fan ska man göra? Ha det. Riktig jävla legend alltså. Legend. Fan vad rolig. Fan vad bra fråga. Och det vi gör för överlevnad, det är ju framförallt så har vi den YouTube-kanalen som vi ser som ett företag som vi kommer bygga upp. Och därav kommer vi kunna tjäna pengar i framtiden. Just nu så investerar vi i oss själva kan man säga. Precis. Och hur vi tjänar pengar. Och fan, det är bara fram med gitarren eller dragspelet ner på strandpromenaden. Kör en jävla vals alltså. Lovar dig, alla gamla pensionärer kommer minst kasta ett par euro till dig. Och då överlever du. Jävligt enkelt. Och sen så är vi faktiskt en storsatsning nu, så att vi ser framtiden ganska ljus. Så nu köttar vi på här nu. Och sen så är det kasta lass. Därför inföljer oss. Och jag menar, sen glömmer vi inte att vi också just livscoachar till de äldre seniorerna här på ön. Och där har vi ju individuella och grupp och gruppträning på helgerna. Där vi gör pensionärerna lite gladare. Och får dem att se lite ljusare på framtiden trots sin tråkiga pension. Det här var allt för denna fucking Q&A. Hoppas ni har diggat det. Var jävligt kul, jävligt många bra frågor. Så detta kommer bli jävligt sweet. Ja, detta var jävligt kul. Vi fick mycket skratt. Hoppas att ni får några goa skratta hemma också. Verkligen, fett nice. Tack för alla frågor. Över 300 pers som har skrivit, så jävla gott. Nu ska vi bara meditera lite, titta ut över horisonten. Tack för idag. Ja, jag har faktiskt lite planer på att sova ute. Det är en jävligt fin kväll. Knappt någon vind på havet. Väldigt, väldigt vindstilla. Jävligt nice. Och jag tänker vi avsluta det här med som vi går inte brukar. Hare Krishna. Krishna Hare.